Nej, förlåt. Ni sök på Rickard Nilsson så kommer ni till min andra kanal. Så sök på Rickard Nilsson så kommer ni in till min kanal. Prenumerera på Rickard Nilsson för det är min andra kanal så kommer jag göra videos nu. Ja. På. Glöm inte att prenumerera på Rickard Nilsson. Bara ni prenumererar på Rickard Nilsson så blir jag jätteglad. Lämna gärna like eller ner. Så ses vi i nästa video på Rickard Nilsson. Kom ihåg nu. Rickard Nilsson här inne. Sök på Rickard Nilsson. Prenumerera på Rickard Nilsson. Så ses vi i nästa video. Hej då!